Hej. Ja. Hej. Hej gubben. Gubben. Ja. Jag heter pappa. Och vad heter du? Heter du John? Ja, John heter du. Ja. Ja, John heter du. Lille John. Hej lille John. Lille John och Robin springer genom skogen. Hullari hoppsan som då. Var det inte fint? Jo, det var det. Det var fint. Åh, vilka många ord du kan. Så många ord du kan. Vad duktig du är. Vad duktig du är. Oj, vad du är duktig. Oj, vad du är duktig. Snart kan du prata. Man får filma den, eller? Ta kort, filma. Filma. Säg något till mamma. Kan du säga något till mamma? Ja. Oj, vad många. Oj. Oj, vad duktig du är. Oj, vad duktig du är. Oj. Var det färdigt? Är du ledsen? Är du ledsen? Beklagar lite.